Tror du på att du blir som du umgås? Ja, självklart så blir vi som vi umgås. Tänk vad viktigt det är att vistas i rätt miljöer. Ända sedan vi var små och alla de relationer och alla de arbetsplatserna och skolorna som jag varit i, så har vi givetvis formats och präglats väldigt mycket av de människor vi möter. Eftersom vi troligtvis, eller kanske bara har ett liv, så är det så oerhört viktigt att välja rätt umgänge. Bilda ditt eget dream team. Alltså umgås mer med människor som boostar dig och som ger dig energi och gör dig glad och som lyfter dig till nya höjder. Ja, det låter enkelt, eller hur? Och du tänker säkert så här att, ja, men med alla energitjuvar då, vad ska man göra med dem? Ja, men då har jag också ett jättebra tips som du kan träna på så ofta du bara kan när de dyker upp i ditt liv. Och det är att tänka den här tanken. Tänk om alla människor som du möter är utsända att träna på. Så nästa gång du möter energitjuv, så bara ha i tanken, wow, häftigt, ytterligare en att träna på. Bara det kommer att hjälpa dig att må mycket bättre, jag lovar dig. Men kom ihåg det viktigaste av allt. Bygg ditt riktiga boost-team, ditt dream-team.